Jag har gått folk, vi står utanför Björnbo. Det har varit bostad för intendenten. Intendenten kallades den som hade högst ansvaret. Och det var under alla åren från 1747 när den gamla hälsobrunnen kommer i Uppsala universitets ägo, så har det varit medicineprofessorn. Men fram på 1900-talet så kanske man sänkte ambitionsnivån något lite. Men det har i alla fall varit medarbetare till Akademiska sjukhuset och medarbetare knutna till medicinska fakulteten i Uppsala som har haft ansvaret fram till 1998. Då hela denna donation av universitetet av förment ekonomiska skäl försätts i konkurs. Vi som har upplevt, jag höll på att säga nästan guldåldern här de sista 30 åren, vi har ju varit väldigt bekymrade över framtiden för denna enastående anläggning. Men vi är ju glada att den inte har skingrats utan att man nu har en fast och bestämd hand som håller ihop hela verkligheten. Men vi ska gå rakt på Henschen. Salomon Eberhard Henschen var intendent här 1886-1900. Han var kanske Uppsalas mest kända profil inom den medicinska fakulteten. Han hade nämligen kartlagt som den första syncentrum för låg visade han i nackloben. En sensationell upptäckt som enligt vad han själv tyckte förtjänade honom Nobelpriset. Och han kämpade själv intensivt för detta under alla sina återstående år. Det finns en narraktighet även hos stora forskare. Men han blev mycket känd och blev kallad som välkänd hjärnforskare till Karolinska Medico-kirurgiska institutet, hette det då. Det var inte så väl renommerat, utan man behövde en profil där och kallade alltså Salomon Eberhard till professor i Stockholm. Han var mycket välkänd och han hade en stor familj. Han var son till den rådman Lars Henschen som i den gamla ståndsriksdagen som ju ägde bestånd till 1866 väl var den som såg till att det lagfästa förbudet mot kommunion, mot nattvardsgång utanför kyrkan, blev upphävt. Det var en kamp för frikyrkornas frigörelse. Han var själv gammal liberal och frisinnad. Och hans barn har fortsatt i samma anda. Han hade en dotter som hette Maria, som var den som tog initiativ mer än någon annan till Uppsalas flickskola. Det som sen kom att heta Magdeburg. Min hustru Margareta har beskrivit detta i en minnesbok när Magdeburg firade 100 år. Det var vid sekelskiftet eller 2001. Och hon har beskrivit där om denna mycket bestämda Maria som var ensam dotter bland 5 bröder. Och som uppfostrades här i barnkammaren på övre våningen på Bergabo. Och här hade man utländska barnflickor för gossarna, men även Maria skulle lära sig de europeiska språken. Och man hade spanska barnflickor här. Vilket finns återgivet eller bevisat i en fantastisk episod när den äldste sonen Folke Henschen, som följde faderns fotspår och blev professor i patologi i Stockholm och gjorde mycket berömda undersökningar över tumörer i hörselnerven och som har stått modell för många
kirurger som han har sedan kunnat operera dessa svåråtkomliga tumörer. No. Folke blev kallad till Spanien, till universitetet i Salamanca. Han skriver om detta i sin memoarbok som har den underbara titeln Min långa väg till Salamanca. Och då berättar han. Han var här på brunnens 275-årsjubileum 1975. Och då berättade han mycket sirligt sina personliga hågkomster utur 1800-talets brunnsliv. Han var född alltså i 80 och växte upp här och berättade om detta. Och så slutade han berätta att då erbjöd jag mina spanska värdar att hålla mitt föredrag på spanska till deras stora förvåning. Och ännu större blev deras förvåning när de upptäckte min ganska ålderdomliga spanska som man hade hämtat från barnkammaren här på Björnbo. En fantastisk historia. En historia till om Henningsen som jag inte ska undanhålla er. När Henningsen kom till Stockholm så blev han kollega med vår första professor i ortopedi, Haglund. Så hade en mycket begåvad särling till son som heter Einar. Einar Haglund, kär och välbekant för er äldre uppsalensare. Briljant i alla avseenden. Men han hade talfel som han arbetade bort med att tala stötaktigt och gutturalt, men fullt begripligt. Han var briljant pianist och var latinist och allmänt kunnig. Han hette ju inte för inte mannen som kunde allt. Och turnerade som sådan med radioprofilen Gösta Knutsson under många år. Jag minns som ung gymnasist när jag upplevde honom på ett framträdande i aulan i Läroverkets aula i Härnösand. Och han var ju oslagbar när Gösta Knutsson fick regissera utfrågningen. Einar var ofta gäst här ute på brunnen. Vi blev goda vänner i Uppsalasången och han kom gärna ut tidigt på fredag för att han var lite av matfriare. Och han gjorde en briljant konsert, felfri, men kanske lite okänsligt tycker musikkännarna. Det var mera uppspelning än tolkning. Oavsett om han spelade Schubert eller Beethoven eller vilken klassiker som helst. Efteråt så var det sittningar. Ofta kvällen, natten lång här uppe på Björnbo. Och Per Tiselius och Carl-Gustav Sandberg och andra medarbetare, säkert också Magnus Bergel, fick ju hjälpa världsfolket att vidmakthålla konversationen. Regnar ville aldrig gå. Och han var också i sådana tillfällen törstig. Och han sköt fram sitt glas och snurrade det. Då var det dags att fylla på. Det var givna gester. Han berättade hur de båda kollegorna första gången träffades efter Henningsens övergång till Karolinska institutet. Efter välkomstmiddagen så lutar sig Henningsen förtroligt mot min far sägandes. Hör du, Patrik, jag hör att du har en sån musikalisk son. Om nu något skulle hända honom, kan jag då få hans hjärna? Det är den sanna vetenskapens man och bröder emellan. Varför inte? Ja, ska vi fortsätta? Biologi också. Mm.